baby. Hej baby. Hej, vill du smaka lite mat? Vill du smaka lite mat? Men du måste vara stilla. Vad är det för något? Är det inget gott? Det är majs och potatis. Är det det? Hon kanske inte vet hur man sväljer. Är det det? Här baby. Är det svårt eller? Pappa får smaka. Ja. Inte bra om du stoppar samma sked där. Blir det så långt. Gotti. Nu har det ätit. Nu har det ätit. Här. Tugga. Tuggar du? Afrikadans emellanåt. Afrika. Oj. Var det gott? Var det gott? Duktig Angelica. Pappa. Ja. Ska du ha pyttelite till så får det vara bra sen. Kolla! Duktig! Ja, vad bra! Så duktig äter mat. Ja. Det får vara bra, så får du mera imorgon. Gör den där lilla för. Okej. Här, sitta. Ja, sitta. Duktig! Är det roligt att äta? Är det roligt att äta? Jag måste bara visa hur fina skor som här. Vad säger? Adidas skor. Yeah.